Samsung Galaxy. Men för att säga så gjorde jag kometstjärna och de gömda stjärnorna i Garden. I detta avsnitt så ska vi ha Trial-galaxerna. Så vi ska åka upp här i den här gröna launchstjärnan. Och så ska vi göra tre galaxer här i. Så det är en grön och en gul och en blå. Vi börjar med den gröna för det är ju Green Galaxy, liksom, eller det är Green Star liksom. Want to go to the Bubble Blast Galaxy? Yes. Okej då. Så de här, alltså det här Trial Galaxies liksom, de här, det här är det svåraste de har typ. Inte riktigt, men eller det kanske det är typ. The Electric Labyrinth. Det är bara en stjärna i varje, förresten. Men de är ganska svåra. Eller den här, just den här då. Alltså den är ju... Den är väl inte så himla svår egentligen. Det är väl mest att den är lång. Skulle jag tro. Men vi läser den här. Billboard. Eller vad heter den? Hey, it's me, Philboard. You're going to need a bubble to get past here. So try and remember how to control a bubble. Just watch out for those electric rails. Oh yeah. Jag hoppar in i den här först. Bara för att jag känner för det. Ska hoppa in i bubblan. Vänta lite bara. Okej, sådär. Så då kör vi. Nu ska vi se här då. Vi ska inte nudda elektriciteten. För då är vi körda. Wow. Okej. Alltså om man tar lugnt på den här handen så kan man liksom vara ganska snabb. Eller om man tar det lugnt så är det lätt. Helt enkelt. Om man kan kontrollera bubblan då. Och det är... Det kan ju jag typ. Jag har liksom typ kört det här spelet i, vad blir det? Ja, väldigt länge i alla fall. Så. Ja, vi kör det här hållet. Så. Okej, då har vi den här nu. Ska vi hoppa in här. Här måste vi tajma den här nu lite. Så här. Wow, det var lite risky där. Kom igen. Så ja. Då får vi gå ner här. Gå runt så här. Så. Då har vi gjort två femtedelar. Nu är vi på en tredje här. Den här är nog lite svår. Nej, det kanske inte var för sen. Det kan vara ganska lätt. Eller jag vet inte, det kanske blir svårare. Men som jag sa innan, den är lätt om man... Alltså den här banan, den är lätt om man tar lugnt. För om man dör så måste man göra om alla de här rören liksom. Det är ju det som är det jobbiga. Men om man inte dör så är det ju ganska chill. För man får en checkpoint sånt. Jag skulle kunna tycka att det vore lite bättre att köra utan en checkpoint egentligen. För men det ska ju vara svårt, men ja, jag vet inte. Om de vill köra med en checkpoint så får de väl göra det, antar jag. Jag tänker inte stoppa dem liksom. Jag vet inte, jag har nog tyckt att det hade varit bättre med en, eller utan checkpoints i de här Trial Galaxies. Jag menar, det här spelet är ganska lätt. Om man tänker liksom... Eller, de är inte lätta första gången kanske, men när man väl vet vad man ska göra och man kan kontrollerna och så är det lätt. I alla fall för mig. Nu ska vi bara ta oss tillbaka dit, så vi får dra upp här. Så. Vi är dit. Nu flyger vi till nästa ställe här. På lite Starbit här så. Så. Här har vi en checkpoint nu, så nu kan vi ta chill, typ. Nej, jag vet inte. Vi behöver inte vara jätterädda i alla fall. Inte än. Ah, oh shit. Det var läskigt. Och nu är vi nära slutet här ju. Just det. Eller nej, kanske inte är sån. Eller typ nära slutet är vi. Jag menar, vi är inte så himla mycket kvar. One up där. Shit. Shit, kommer Bullybills. Come on, man.
Här kommer det vara väldigt farligt i blinkningar, tror jag. Än så. Oh shit! vi ses snart tillbaka där. Okej, så tillbaka nu typ. Det var lite dålig timing egentligen. Man ville komma så. Så att det är öppet när man kommer ner, men det var det icke. Okej, nu kan vi ta det ganska chill här. Man sa lite fart, men nu kommer det bli jätte smalt här. Okej, vi klarar. Upp här, ner där. Så, fick den. Du. Yeah, jag klarade. Ja, det var den första. Galaxen i Trial Galaxies. Ja, det var nog den svåraste egentligen, fast den är inte så svår för mig, för jag menar, jag har kört det här spelet mycket och så. Särskilt de här galaxerna, för jag menar, det är lite så att man fastnar nästan på de här galaxerna i början, för de är ganska svåra. Men när man väl kan dem så bra som jag gör liksom, så är det ganska lätt. Rolling Gizmo Galaxy heter den här då. Ja, ni fattar nog vad Rolling Gizmo Galaxy betyder. Det är rolling liksom. Man kommer vara på en boll. Och det är inte kul. Gizmos Gears and Gadgets. Gadgets. Det här är nog min... Ja, det här är nog den banan jag hatar mest i Trial Galaxies faktiskt. Just på grund av kontrollerna. Motion controls, ni vet. Det är inte jätteroligt. Men... ja, vi får stå ut. Okej. Det är glad musik i alla fall. Vad säger du då? Hey there, I'm Billboard. Wait, have you met before? Anyway, you can only get through here with the ball. Get on, then tilt up on the Wiimote. Tilt the Wiimote to move and use A to jump. If anything gets in your way, just flatten it. Okej. Ska jag göra? Oh shit, nu får vi ta det lugnt här då. Jag gillar inte den här banan. Wow. Jag gillar inte de här kontrollerna. De är inte roliga, va? Men vi ska nog försöka här. Puttar vi ner den här bron här. Sådär. Hoppar vi in i den här. Sådär. Det är inga checkpoints på den här banan heller, förresten. Kan jag tillägga. Nu rullar vi. Sonic style. Oh shit. Kom igen boys. Nej. Wow. Okej, det var farligt. Jag gjorde det där precis. Kom igen boys. Oh shit boys. Alltså, shit vad pro jag är alltså. Varför sa jag att jag var pro? Jag kommer dö. Det är ofta så när man säger att man är typ pro. Kom, så dör man sen. Eller något. Det brukar typ vara så. Man bara, det här är lätt alltså. Och så dör man. Det kallas karma. Typ, ish. Den här biten är nog den svåraste faktiskt, tror jag. Den som kommer här nu. För, alltså man måste liksom komma på ett block typ. Och det är inte det lättaste, men ska vi söka. Jag klarar det. First try. Alltså det är ändå ganska stolt över. Att jag kommer tillbaka här liksom till den här banan typ 2 år efter jag klarat av den. Och så bara first try den. Alltså det är nice. Det måste jag säga. Du. Yeah. Jag klarar first try. Jag var lite nervös för den här stjärnan faktiskt. Men ja, jag vet inte. Ja, den var inte så farlig. Om man säger så. Vi klarar ändå den liksom, first try. Så jag menar, så svårt var det inte. Det handlar väl om att jag är van, antar jag. Nu kommer den sista galaxen här då. Fast den här är inte så farlig, den här. Vad heter den? Den heter Want to go to the loop the swoop galaxy. Yes. Okej, okay, then. Så den här galaxen. Alltså det är typ
Det är som loop-de-loop galaxy. Alltså vattensurfingbanan, fast lite svårare. The Galaxy's Greatest Wave. Ja, så vi ska surfa helt enkelt liksom. Vi ska bli en surfare. Men ja, kontrollerna för den här är ju också lite halvbra så här. Så jag vet inte, men jag kanske kommer klara det first try. Jag vet inte riktigt. Vi får ju se. Vad säger ni pingvinerna? Tilt Wiimote to turn. You can adjust race speed with A. Okay. You are an old pro at ray surfing, right? Ja, ja, klart. Så kolla vad de här säger. Don't forget how to control ray. That could end badly. Ja, jag ska försöka komma ihåg. You again, back for more ray surfing. This course is a monster. Sure you want to try? Yes. Okay, you got 3 minutes to get back here. Stay calm and just enjoy the surf. Okej. Nu himlar alltså. Nu ska jag vinna det här alltså. Vroom, vroom, vroom. Så det är lite... Oh shit. Det är lite... Lite smalt. Inte så brett här. Ja, nu är det ganska brett, men innan var det inte det. Här är det lite smalt också. Men det gäller att bara hålla sig i mitten liksom. Inte hålla in A för mycket. Wow. Man kan hoppa också tror jag om man... Ja, kan man. Men det ska inte göra för mycket för det känns lite farligt. Jag gör det på den här banan liksom. Okej. Okay. Ja, alltså den här banan gillar jag ändå lite grann. Eller, alltså jag gillar den här mer än den lätta. För den lätta är liksom såhär, typ. Den är så svår liksom, det är bara att köra. Men det här är ändå lite skill liksom involverat i. Så, jag vet inte, jag gillar den här. Nu kör vi, full speed. Full speed. Wow. Okej. Okay. Det är läskigt. Hoppar vi. Oh, one up. Nej, nästan. Wow. Siktigt nu, Mario. Ja, vi klarar. Huh. En 16. Nice. Wow, 1:16 race time. Nice. That is not an easy time to get on this course. Well, hey, everyone wants to see you, so drop in and say hello. Ja, det ska jag. Alltså, tänk om jag skulle trilla ner. Det vore inte kul, alltså. Vi kollar vad han säger. Atteray, you did a good job too, buddy. Yeah. Vad är det där för något? That must impress the princesses. You're incredible. Nice. Vad är den här? Oh shit. Vad är det här? Yo. Vad är det här? Jag har aldrig varit här. Now that's some crazy skill. Ja. Jaha. Det här har jag seriöst aldrig gjort. Jag skojar inte. Vi typ åker förbi alla de här pingvinerna som står här typ. Det här är ganska coolt. Det var ingen pingvin här. Okay. Wow, hur har jag aldrig gjort det här? Seriöst? Det här är ju skitcoolt. Huh. Okej. Okay. Ja, ibland upptäcker man nya saker. Även i spel man tror man vet allt om typ. Men, ja. Yeah! Jag klarar den sista galaxen i Trial Galaxies. Ja, det tog bara en kvart. Det var inte så farligt. Nej. Alltså nu. Nu är jag ju typ klar med alla. Alla vanliga stjärnor. Så. I nästa avsnitt hörni. Ska vi möta Bowser. Jag ska bara kolla igenom det här en gång till. Och se att jag inte, så jag inte missat någonting. 5, 6, ja. De här som är sådana behöver jag inte kolla igenom. 5, 5, 5, 5, 5, 6, okej. 5, 5, 5, 5, 5. Okej. Då är den här vi ska göra nästa avsnitt. Bowser. Och alla de här har vi gjort. Vi kan kolla på listan också. Se vad alla våra stjärnor. Okej.
Så i nästa avsnitt ska vi snacka med Rosalina och så ska vi möta Bowser. Så tack så mycket för att ni kollat och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!